Hallå där! Flera har hört av sig och sagt att man vill se vår test av Viking Lines MS Olympia. Eller snarare när Trafikmagasinet fick följa med på den tekniska utvärderingen av det nya fartyget innan det sattes i trafik 1986 på linjen Stockholm-Helsingfors. Vi ska titta på det alldeles strax, men vad hände med Olympia sen då? Jag har försökt att få reda på det. Jo, 1993 så togs Olympia ur trafik av Viking Line och såldes vidare, i varje fall enligt Wikipedia. Och återuppstod som prinsessan Anastasia och gick då i trafik på linjen Sankt Petersburg-Helsingfors-Stockholm. Och det gjorde alltså gamla Olympia fram till 2022, har jag förstått, då kriget mellan Ryssland och Ukraina satte stopp för den linjen. Då så ska gamla Olympia, eller prinsessan Anastasia, ha körts ner till Messina i Italien för en total ombyggnad. Och avsikten var då för ett par år sedan att Olympia, gamla Olympia, skulle gå i trafik mellan olika hamnar i Medelhavet. Ja, vi går tillbaka till 86 när Olympia precis hade levererats från varvet, Wärtsilävarvet i Finland, och den tekniska provturen här med Christer Glenning. Nu kör vi! Ja, på Trafikmagasinet brukar vi inte vara rädda att testa både väldigt små och väldigt stora fordon. Men frågan är väl om vi inte den här gången har tagit oss lite, ska vi säga, extra vatten över huvudet. Vi ska nämligen vara med på den allra första testkörningen utav Vikinglinjens nya passagerarfärja Olympia. Och det är en stor pjäs. Det är en av de största passagerarfärjor som har byggts. Hela 37 800 ton, 2 500 passagerare och 600 bilar kan åka på en gång. Olympia är byggd på Wärtsilävarvet i Åbo i Finland och är en systerbåt till Vikinglinjens Mariella. Hon är hela 177 meter lång, 10 cm längre än systerbåten, och det gör henne nummer ett i storlek. Och allt det till en kostnad av cirka 600 miljoner svenska kronor. Så det var inte utan en viss spänning vi hängde med på den allra första testturen. Olympia var ingalunda helt färdig när vi en kall februaridag drog ut på första sjöturen. Det är då det ska kollas ingående att alla beräkningar och arbeten stämmer, att säkerhetssystem och maskiner och avancerad teknik fungerar som de ska. Det är riktig testning det. När Olympia kommer i trafik i maj, då ska allting vara färdigt med påkostade matsalar, konferensutrymmen och shoppingområden. Också för rekreation och avkoppling är det väl sörjt. Men när vi var med ombord på den tekniska provturen, ja, då såg det ut så här. Då jobbar man fortfarande med inredningen, och det var inte utan att man tvivlade på att allting skulle hinna bli klart om ett par månader. Rökning och brand kan ju hänga ihop om det vill sig illa, och därför använder man ombord på Olympia en ny typ av brandsäkra mattor. Skulle elden bryta ut så är mattorna faktiskt självslocknande. Också köket testades ingående under den tekniska provturen. Här är det stora ångkokare på 140 liter vardera som kokar vatten för första gången. Ombord finns också massor av stekbord. Det handlar ju om storkök när 2500 passagerare ska utspisas på en gång. Och efter måltiden, ja, kanske vill man slappa av med ett dopp i swimmingpoolen. Och vill man inte simma i poolen, då kan man ju alltid sätta sig i någon av de två bubbelpooler som finns strax intill. Men på testturen hade bubbelpoolerna ännu inte fått något vatten. Utanför poolanläggningen så finns ett avslappningsområde, och där finns det till och med grill där man själv kan grilla sin köttbit. Ja, efter swimmingpool och bastu kanske det kan vara dags för något läskande ifrån baren. Och här kommer än en gång tekniken in när det gäller den här nya Olympia. Det finns nämligen en dataprogrammerad tank som innehåller alla tänkbara spritsorter och även öl. Så att här kan man bara på det här munstycket trycka in vad man önskar, öl eller olika spritsorter, och så får man det exakt i rätt mängd. Så den gamla bartenden som stod och slabbade med ett mätglas, ja, han är borta. Men det är inte bara alla tekniska finesser som ska testas. Fartygets sjövärdighet är också viktig, och därför gör man ett stabilitetsprov i sidled.
Med hjälp av stabilisatorerna kan man få fartyget att kränga så det upplevs som verklig sjögång. Från bryggan rattar man in precis hur mycket slagsida man vill ge fartyget och då får hon själv bekänna färg. En brand på bildäck är ju inte direkt vad besättningen önskar sig, men skulle den inträffa, ja då gäller det att effektiva fläktar kan evakuera ut all rök snabbt. Det klarar Olympia också med glans. Bara ett par minuter så var hela det rökfyllda bildäcket tömt på den stickande röken. Uppe på kommandobryggan, ja där märks det att den moderna tekniken tagit över mycket av det gamla sjömansjobbet. Inte minst är det datorer som numera hjälper skepparen att hålla rätt kurs. Ja, det är en liten nyhet här. Kan du demonstrera den eller berätta hur den fungerar som gör det lätt att fickparkera så att säga? Jo, här har vi en liten modernitet som vi kallar för joystick. Som är då till för att man ska kunna ta in fartyget till kaj på trånga ställen. Jag vrider den i den riktningen ska gå för handtaget igen. Emot kajen så går hon in i parkeringsfickan dit jag ska. För att bromsa upp hastigheten så behöver jag enbart ta och vrida handtaget i andra riktningen. Så där har du bromsa upp, så det är allt. Datatekniken finns givetvis också i maskinrummet. Det här är en datapanel, modell rymdskepp, som håller reda på att motorerna fungerar som de ska. Och det här, ja det är faktiskt en kolv med vidhängande vevstaket i en av de stora motorerna. Det är inte varje dag man får hantera kolvar i den här storleksklassen. Motorerna förresten, ja det är två stycken V12-or på tillsammans 31 500 hästar. Och det här, det är en propelleraxel som försätts med mätapparatur så man ska bli av med så mycket vibrationer som möjligt. På bildäck där är det ännu ganska tomt, men vi hittade faktiskt en husvagn ombord. Fast det var förstås ingen riktig husvagn, utan den innehöll en mängd mätutrustning för alla tekniska kontrollpunkter under testfärden. Livbåtsövningen det ingick också, fast man nöjde sig med att prova själva mekanismen och satte inga båtar i sjön. Närmast kameran är en av de två snabbgående räddningsbåtar som finns ombord. Under högfartsprovet när Olympia ska göra 22 knop fick de 31 000 hästarna jobba verkligt ordentligt. Mycket beroende på att det var issörja under provturen. Men inte ens issörjan hindrade Olympia. Hon är lättmanövrerad trots is och har högsta isklassning 1A Super. Så även om det är svåra förhållanden är det inga problem att ratta Olympia. Det behövs bara små rattrörelser för att hon ska lyda exakt. Ja, vi kan väl också avslöja att den tekniska provturen utföll till belåtenhet både för rederi och tillverkare. Så nu är det bara att ge full fart framåt mot den kommande rutten Stockholm-Helsingfors. Det är ett flytande lyxhotell med massor av finesser, även om vi inte fick uppleva det under vår testtur. Men det får väl kommande passagerare göra i sinom tid. Och i slutet av april så ska alla tester vara slutförda och MS Olympia färdig för jungfrutur. Silja Line har också två nya fartyg på gång och liksom hos Viking så blir de bara allt större. Siljas nytillskott heter Svea och Vellamo och de två ska trafikera linjen Stockholm-Åbo. Hallå där, gillar du det här klippet och ska du veta att det finns mer på min YouTube-kanal Trafikmagasinet Bil-TV med Perstad. Där finns hundratals klipp som handlar om bilar och trafik från igår, idag och lite grann också imorgon. Och där laddar jag upp nya klipp varje dag i veckan och adressen är alltså Trafikmagasinet Bil-TV med Perstad. Och du, hör gärna av dig med tips och idéer, det uppskattar jag.